Efter träningslägret i Västervik och säsongspremiären mot Malmö Redhawks vänder laget hem till Jönköping för två matcher i Husqvarna Garden. Rögle och Oskarshamn kommer på besök. Och efter det åker HV71 till Kumla för match mot Örebro. Häng med du också i säsongens tredje avsnitt av HVTV All Access. Det blev förlust i premiärmatchen mot Malmö Redhawks för HV71. Från matchen finns det både bra saker att ta med sig och saker att förbättra inför framtiden. Nu ska ytterligare ett skånskt lag stå för motståndet när Rögle kommer till Husqvarna Garden och laget inleder matchdagen med ett möte. Den är vi nöjd med. Vad tycker du i det skedet där precis? Som man säger olika liksom att där är han ju med bra. Härifrån ska ju han kunna knacka sarg eller till antingen så tar han en kliv ner eller kliv upp. Ja. För att få ut den. Mm. För då kan han ju ta en kliv ner så kommer han kunna spela. Tar han kliv ner så har vi ett spel här. Ja, exakt. Annars får han kliva upp och knacka ut ja. Så de kan åka på den. Mm, bra. Men då är frågan, ska jag ladda upp den här andra? Eller tycker du att det är dåligt? Alltså just det här med att backen spelar tillbaka. Tycker du det är någonting som blir fel i helheten liksom? Den. Vill du ha med den så kan du ta den före och sen... Ja men då tänker jag i så fall att vi tar... Då tar vi de två NHL-exemplen efter det där. Så jag laddar upp den så har man de två så ser ja, man det. Så ja, här kan lägg dem så lägger jag in dem. Den nya assisterande tränaren Johan Åkerman var en specialist i powerplay som spelare och ansvarar också för uppgiften i sin roll som tränare när han nu samlar powerplay-enheterna. Yeah, we're good, everybody. Not going to show you any video today. Gonna talk about, or you are gonna talk about, what we did good last game. And I'm just gonna give you the example of how they play. It's the same, almost the same as we saw probably the first game we played against Malmö. The forward on the strong side is the guy pushing. Ja, men när Johan Åkerman kommer in och vill ha powerplay-möte så går han ofta igenom nummer ett hur han vill att vi ska lösa situationerna mot det laget vi möter. Och sen hur de spelar och hur vi kan luckra upp deras försvar i deras boxplay. It was like a good. It was kind of sloppy, but it hit the side of the net. It was like up, in middle, back up to me or to Vess, and we attacked. Yeah. It looked pretty nice on video. Yeah, and like it in the end, it's just execution of what we do. Yeah. But if we continue to do the same things, we have the patterns going in. Use them. There's so many threats. Yeah. We can shoot from anywhere. So, same today. Mestadels är det väl vad vi vill göra. För vi vill väl bestämma hur deras box måste anpassa sig efter oss. Så vi tittar lite tidigare matcher mot det laget. Och lite hur vi har spelat och ibland lite från träningar. Hur det har sett ut där för att komma på lite nya idéer och så. Men mötena ser väl mest ut om att han släpper sina idéer. Och vi pratar lite om dem och vi har våra egna varianter och grejer. Så att, det blir väl en liten mix av hela gänget som sitter där. Klockan närmar sig 4 på eftermiddagen och spelarna anländer till arenan för säsongens första hemmamatch.
determine the intensity and the aggressiveness out there. Action! Go! Come on, boys. Hard and tense from the start here, eh? Play as a team. What time is it? Game time! Come on, boys! Go. Let's go. Let's go. Come on. Matchen startar i ett högt tempo och redan i den tredje minuten kan Jonathan Davidsson ge HV71 ledningen efter pass av brorsan Marcus och Måns Lindbäck. Bra yta i offensiv zon där, kommer in, hitta hålet där, skjuter, perfekt. Rögle kvitterar en bit in i perioden och det är oavgjort i paus. För då är det inte så mycket is att jobba på. Men när du går back och jag kommer härifrån. Ja. Gör precis som vi gör i PK. Ja. Släpp skottet härifrån. Ja. Exakt så. Då bestämmer. Då får vi ta det. Nej, jag kan ta det där inne. Men vi måste ta det där när vi har tryck på oss. När vi hämtar puck också. Och kan vi folk måste ju veta var vi kommer upp. I den andra perioden tar HV71 kommandot efter en jämn första period. Först kan Tyler Wiesel ge HV71 ledningen i powerplay och därefter utökar först Mattias Tedenby till 3-1 och sedan Taylor Mattsson till 4-1. När det blir en sån här låst situation på sargen där, kom upp till punkten så kan du kontrollera situationen så slipper du backchecka så jävla långt alltså. Så att du är på rätt sida lite där. Alltså, det är alla, alltså det är ingen fel, men det är bara att vi... Någon skriker över, någon skriker... Ja, du försökte dra förbi första hållet, så att du skulle kunna få den bakom, för jag tror han var före. Den sista perioden kontrolleras matchen bra av HV71 och inte minst genom ett fint målvaktsspel av Jonas Gunnarsson. Rögle fick visserligen in en reducering, men matchen slutar med HV-seger. De två hemmamatcherna så kändes det ändå betydligt bättre. Man orkade lite mer och kände sig mer bekväm med pucken. Det är väl framförallt det som var skillnaden jämfört med Malmö-matchen. Att lite bättre med pucken och lite mer vågade sätta lite mer spel och så. Förutom hockey finns ett stort fotbollsintresse hos många i laget. Och Måns Lindbäck, Fredrik Forsberg och Marcus Davidsson går gärna på fotboll. Idag besöker trion Stadsparksvallen och matchen mellan IK Tord och Helsingborg. Stopp. Oj. Det är dags igen. Då är det andra killen som vill ta bild med Fredrik idag. Ja. Gör vi oss vidare. Ja, tack. Inte en lugn stund för Foppa. Nej, nu är det IK Tord. Det är väl kanske jag som var mest drivande i det, att gå på IK Tord. Fick höra att IK Tord var vidare i Svenska Kuppen och skulle få möta Helsingborg i det här sista kvalet inför gruppspelet nästa sommar. Så tänkte att den vill man inte missa, för speciellt jag som tycker om fotboll och tittar på fotboll. Så jag drog med mig Måns och Mackan Davidsson, så att vi drog till, de spelar väl egentligen här uppe på Rosenlund, men nu var det på Stadsparksvallen, så att upp dit och kika lite fotboll och det var en bra kväll, det var sol och perfekt fotbollsväder och en helt okej fotbollsmatch också, så att det var trevligt. Alltså här ser vi mer. Vad får den för betyg? Fotbollskorv. Det är bra. Det är riktigt bra. Det är 5 av 5. 5 av 5 fotbollar. Ja. Jag var faktiskt otroligt positiv och överraskad över kvaliteten över IK Tord, framförallt Helsingborg är ju ett bra lag, men IK Tord tyckte jag spelade en
en bra fotboll och vågade spela, ja, spela fotboll mot ett stort Helsingborg liksom. Så att jag var imponerad. De såg ut att slita hårt för, med konditionen, men de gjorde det riktigt bra. Bra fotbolls onsdag. Ja. Nej, vi är stolta över dem. Trots en 6-0-torsk. Vi lämnar Stadsparksvallen och åker tillbaka till Rosenlundsområdet och Huskvarna Garden. Det har blivit torsdag och match mot IK Oskarshamn. Vi har inte gjort så mycket där. Den andra varianten är att jag står och passar lite med, yeah, med Mile här. Jag tar in den, passar Mile, sticker in i mitten och så kommer över. Du kommer ovanför då. Mm. Blir det. Vill ni att jag börjar här då? Ja, alltså de har inte sagt något annat, så vi kör så idag. Ja. 20-5-3, det var ja, inte gammal. Det är fan gud. Bara ta det. Bara ja, ta bara ta det bara. So let's start. Yellow machine here by sending in Andy's line, Rasmus and Erik. Hey. Start on the right here, boys. Let's go here. HV71 fortsatte på den inslagna vägen från matchen mot Rögle och fick en flygande start. Jonas Nettinen kunde också ge hemmalaget ledningen innan paus. Here is too low. We need to shoot from here. Yeah. And then we always shoot for far side. From here. We shoot from far side because this is where we have our rebound guys. Honestly, I like that play. When you go back to me and they kind of panic on me, yeah, and I can just lite några gånger där i deras breakout så att vi inte riktigt får tag i dem ändå. Men det jag sa, de spelar ju på de är ganska aggressiva på att ha hål på oss. Mm. Och det får vi se upp alltså. Mm. För det är där de vänder ifrån. Och då fick de en utvisning. Efter en mållös andra period fick de drygt 2000 på läktarna se lite utdelning i den tredje perioden. Först kunde Oskarshamn kvittera, men sedan tog HV71 tag i taktpinnen och kunde göra både 2-1 och 3-1. Och en ny seger var ett faktum. We controlled the game. We managed our game plan. Thought we were good on the forecheck. Gotta be a little bit better in the neutral zone. You know, we talked about that between the second and third, but third period we did a lot better, controlling it, getting it in. Great penalty kills, power play, got some momentum for the team. Overall, sounds a good game. So keep it going and have fun tomorrow. Varje år samlas Sveriges hockeyjournalister på den traditionsenliga pressdagen som hålls i Globen i Stockholm. I år representeras HV71 av tränaren Tommy Samuelsson, lagkaptenen Taylor Mattsson och hemvändaren Mattias Tedenby. Men de står där uppe på scenen där med i Simo där. Det är... Visst, man har varit med många gånger i direktsänd sådär, men det var speciellt. Och speciellt när det var så mycket folk som satt och kollade på en också. Man är van vid att man har ett par lurar på sig och så säger några ord. Och nu var det verkligen fullt ös där. Ja, men den frågan man får mest av är väl... det är mest enkätfrågor och så liksom. Vem blir het i år? Hur går serien? Vad har ni för förväntningar på er i år? Lite sådana grejer typ.
Försäsongen närmar sig slutet och tre matcher återstår innan SHL-premiären mot Luleå ska spelas. Näst på tur är Örebro och den matchen ska spelas i Kumla. Tränare Tommy Samuelsson samlar laget på morgonen och genomgångarna blir lite mer noggranna för varje match och detaljer i spelet återupprepas för att laget ska vara så väl förberedda som det går inför framtiden. Jag har ju något klipp från någon teckning som jag börjar med, då kan jag nämna det. Glöm inte bort att jag nämner det. Precis. Jag tror jag har den här. Som när, när vi kommer hit. Ja. Att vi nämner det då innan vi startar det. Ja, precis. För de ligger långt fram i det där. De går väl här då. De... Precis, över, under och så hoppar centern upp och backen går på bakdörren. Ja, då är det, får ju fyran stå kvar bara. Ja. Och att back går in till P-punkt och sen går ut igen. Ja. Mm. Men kom ihåg det då. Ja. Jag kan skriva det här. Just move out. Control the middle. And we have good positions. This is a perfect example of when we have to take it easy. But if they don't get the full control, go after them. Okay? Also, we talked about the zone entries and we talked about the 1-2-3 security. There's some really good examples on that. Coming back, full speed, body stop, next player picks up the puck. Fredrik Forsberg och hans lagkamrater sätter sig på bussen mot Närke. Och väl framme i ICA Maxi Arena börjar uppladdningen inför ännu en match. Det blir några korta ord från Tommy Samuelsson innan Taylor Mattsson drar ramsan som betyder att det är match. All right boys, lots of energy and jump right from the start here. What time is it? Game time. Woo! Hey, go boys. Boys. Woo! Woo! HV71 får ingen bra start på matchen och är rejält tillbakapressade av Örebro. HV71s målvakt Joni Ortio står emot bra, men får till slut kapitulera och hemmalaget har ledningen i paus. They really force out in the forecheck and stuff like that, so the communication is so important. We were touching on it on the pre-scout, but we're quick in position. The guy who picking up the puck need the support. Be in the position, communicate with him. If we can release the first pressure, then the second pass is so important. Now we're ending up in a situation where we have to rim it to each other. So which means that they keep the D's pinching or keeping the blue line every time. If we don't have a second pass, use the neutral zone or circle. Den andra perioden liknar den första och HV71 får inte riktigt till spelet. Det får däremot Örebro som kan gå ifrån till 3-0 inför sista perioden. One point shot that was going like that came from that side. So we're pointing that way. Yeah, it came right back up the same side. I don't know if it hit the stanchion or something. Yeah, but must have done that. That was super weird. We had a couple of weird bounces. Yeah. I thought I was squared. Oh, okay. But I just honestly when he shot it, I thought he kind of walked in or something. Oh, yeah, like he walked all the way around. But when he shot it, I honestly thought he was going to miss the net. Oh, okay. But I was just off my angle. Doesn't matter what kind of situation, boys. That's it's our area.
We have to send signals, better signals. Barra, you are an example down there. Continue doing that. But more players have to take the pressure. Offensively, if I get the puck, don't just throw it away and give the responsibility to someone else. Freeze it, get help if you don't have a set play. Then we're asking them questions. So that's something we have to pick up last 20 minutes here now. Fucking action, don't react. Act, boys. Starting with power player, let's go. Go all the way! Tommy Samuelssons ord i omklädningsrummet hjälpte och HV71 tog sig rejält i kragen i den tredje perioden. Laget kunde reducera två gånger om innan Andy Mealy kvitterade i slutet av perioden. Matchen gick till övertid och där blev Mealy fint framspelad av Mikael Bödker och HV71 kunde åka hem från Kumla med seger. HV71 har nu fyra raka segrar på försäsongen och laget börjar hitta både sitt spel och sina roller. Två träningsmatcher återstår nu och sedan är det dags för återkomst i SHL och premiär mot Luleå Hockey. Yeah, crazy game actually. First two periods it was not very good to be honest. They played in a crazy high pace. I don't know if I've seen that high pace of any in SHL actually. They ran out of gas and we played in a higher pace the last period, and we have a lot of fucking skill in this team, so that's a good win for our confidence, so keep going here. Oh boy! Good, how are you? Not bad. Good. What lens screwed it on? André, har du tänkt att spela idag? Nej, du har ju bänkat mig. Jag har bänkat mig, det är bara tre träningsmatcher. Jag har bänkat honom. Ja, men vi har ju ingen medelkvalitet som kan ta hand om det. Kollektionsbänkar. Jag behöver lite sällskap i gymmet. Jag vet inte hur mycket du har betalat honom. Nej, jag vet inte vad som händer här egentligen. Annorlunda, det kan man aldrig. Was this morning, Wes? It's good. Pre-game scout. Ready. Vad har du gjort på morgonen, Mikael? Jag var på lite partner frukost när jag var tränare, så det var jättemysigt att höra vad han har att säga. Så det var roligt var det. Tidig morgon alltså. Ja, men det gillar vi. Hur har du tänkt följa upp matchen på ett bra sätt, eller? Ja, det är klart. Du är klar? Ja. Vi ser till att mata den här som sitter bredare lite grann. Stoppa. Stoppa behöver vi träffa. Stäng av lokalen. Ja. Eller? Ja. Ja, det är svart. Nu sitter han alltid med en kopp till det.
helt jäkla spelar man. Det är den första målet efter några år borta. Ja. Ja, nej, men det är, ibland har man lite tur att få in dem. Highlights-mål igen. Ja. Den hoppade och studsade lite så fladdrade till och den lyckades. Du har gjort många mål i tombur. Vad sa du? Du har gjort många mål i tombur. Nej.